Programmet presenteras av Pelle P. Ja, det var en mycket dramatisk dag ute på The Great Sound igår. Samtliga fyra båtar kom tillbaka till baserna med stora skador. Värst var det för Nya Zeeland som gick runt i det sista racet. Var det till och med för bra där ute igår? Nej, det tycker jag inte. Däremot så var det väl väldigt tuffa förhållanden. Det känns som att det inte är vinden som är det tuffaste, utan det är egentligen snarare att den är så ojämn, så att det är inte den höga hastigheten på vinden, utan snarare att det är så byigt som gör det jobbigt. För svensk del så blev det tyvärr två förluster mot Japan. Artemis Racing ligger nu under med 3-1, och vi kan väl ta och lyssna med Anders Gustafsson vad han sa när han kom tillbaka efter den här dramatiska och mycket vindiga dagen ute på The Great Sound. Det är ju svårt att veta det här, hur var gränsen går för de här båtarna. Det här är ju att tänja på det helt klart. Kanske tyckte att det var en illa vald bana att köra tre varv idag. Man kunde kanske gjort det lite enklare om man hade sträckt ut banan lite, gjort den lite bredare och lite längre. Kanske lagt den lite smartare på det sättet. Vi kände oss ganska trygga inför dagen, och vi trodde att det här skulle gynna oss. Så att vi är väl lite överraskade, men vi hade mycket tekniska problem som gjorde det väldigt svårt för oss idag. Magnus, varför förlorar Sverige de här två racen mot Japan? Det kändes som att man gjorde inga riktiga bra starter, men framförallt så visade det sig att man hade problem på babords hydraulsystem, vilket gjorde att man inte riktigt kunde lita på det, och det var det som gjorde att man hade lite svårt att falla av framförallt och göra manövrar på. Ja, inte riktigt så bra som man ska göra, men framförallt var det att de inte litade på det, så att hoppas att det är åtgärdat och att det ska bli bättre i fortsättningen. När det är sådana förhållanden som det var igår, hur svårt är det att segla? För att det går liksom inte riktigt att hålla igen på de här båtarna. Nej, lite grann som de pratade på presskonferensen var ju att det blir så nästan värre om man inte kör full fart. Man får liksom satsa allt, och det är ju lite det man kunde se på Team New Zealand, är att när man har låg fart och ska falla av så är det lätt att det händer någonting, för att vingen vill framåt och det är fortfarande rätt mycket motstånd i vattnet, så att då är det lätt att stå på näsan. Och vi såg när de kom in igår, även de här tuffa killarna, att de var lite tagna. Du har ju varit med i sådana här förhållanden och på liknande båtar. Hur otäckt är det? Hur rädd blir man? Nej, men jag tror att om man inte har respekt och en liten rädsla så är det nog någonting som är tokigt, för att det är farligt och man måste ha den respekten för båten, för att farligt är det i de här vindarna. Prognosen för dagen är att det ska blåsa lika eller till och med ytterligare lite mer än vad det gjorde igår. Ska man resa? Idag ser det väl ut som att det förmodligen kommer att bli lite för mycket mot vad man ska ha då. Så att, det är spännande att se om de får iväg några racer då. Klockan 19.00 drar vi igång oavsett på TV4 Sport och Simor. Förhoppningsvis är det då race-dags igen. Sverige måste vända underläge mot Japan. 3-1 står det just nu. Och så är vi förstås tillbaka med ett nytt pre-sale imorgon. Ha det bra! Hej då! Programmet presenteras av Pelle P.